Yang pertama kita masak yang ini dulu, jajangmyeon. Mereka udah nyiapin airnya. Kita keluarkan bumbunya. Ani mau nyiapin yang buldak kimchi dengan yang buldak cheese. Cara masaknya baca dulu. Kayak itu pakai kuah ya? Nek. Enggak. Nek. Airnya sudah mendidih, kita masukin. Masak selama 5 menit. Kita masak sekaligus banyak cuy. Jangan dibuang. Sisakan air kira-kira 8 sendok makan. Terus kita masukin bumbunya. Ini Kak, mangkoknya. Aduk sampai dia mengering. Bumbunya tarusin langsung? Enggak, mie langsung. Sekarang Poika mau masak yang rasa buldak curry. Jadi tuh rata-rata cara masaknya ini sama, 5 menit. Ada yang flexnya dicampur, ada yang enggak. Jadi rata-rata masak sam yang kayak gini 5 menitan cuy. Jadi sekarang ini udah Poika masukin flexnya. Sekarang Poika mau masukin minyak ke dalam. Nah, kalau udah 5 menit gini nanti kalian sisain airnya sekitar 8 sendok makan, baru tuangin bumbunya, aduk-aduk sampai kering. Udah gitu aja. Titta. Du kan få prata. Terima kasih. Ini mie 4 rasa mie sam yang udah selesai. Sekarang ada Ani, ada Poika, ada Kavia, ada Bang Sabeni, ada Bang Roger. Mau nyobain nih rasa-rasanya. Nanti kita bagi-bagi aja ya. Menurut mereka rasanya seperti apa? Mereka akan nge-review juga enaknya yang paling mana. So, ni ska smaka på alla 4. Och till sista, eller ni kan ju beskriva också smaken. Och till slut, ni ska bestämma vilken som är godast. Okej? Nu börjar vi! Vatten. Är du rädd att det är starkt eller? Ja, tänkte på. Okej, ska vi börja med kimchi? Göm dig inte bakom oss. Indomie pertama, kimchi! Indomie Mamma, den där är den starkaste. Sam yang pertama adalah buldak kimchi. Mamma, den där på Pelle. Åh, min vän Pelle. Spännande. Jag tänker inte ta någon av de där ljudena. Nej, det är bäst så. De är för Kita bagi ya, starka för di mig. bed först bara. Mamma, de är för starka för mig. Vågar du inte Jag kan mycket? se att det brinner sådär, mamma. Mamma, Jag tycker inte det ser så god ut. Nähä, Nej, okej. den ser för slemmig ut. Vad slemmig. Ja, lite som när vanliga. det ser sådär ut, då kan vi... Ska vi be först? Ted? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojaktana wa qina azabannar. Amin. Så, varsågod. Nej, men det är nog luktar kimchi va? Det är så annorlunda. Drick lite vatten. Jag ska hämta. Det är lite starkt. Vet ni, min mamma tog den starkast. Den är stark. Och den brinner man i munnen nästan.
Vi tänker att den är ju stark. Pedas ya ternyata. Jo. Men ingen kimchi smak. Jag Det är vet lite inte. surt bara. Mm. Jag har smakat kimchi många gånger, men det är inte smakat som kimchi. Det är olika kimchi. Det här är kimchi, den där. Mamma. Loba. Jag hoppas det. Hassan? Ja. Men det smakar sån här konstig sås bara. Mm. Det smakar inte mycket. Nej, det är inget. Det var ingen bara god stark. stark. Ja, Det den är är bara bara stark stark. och så sur. Lite sur. Inte god. Inte god. Nej. Nej. Och konsistensen. Ja, kanske har legat för länge. Okej. Svensson? Stark? Stark? Inte god? Nej. Nej. Habis aku suka loh, men jag gillar det. Tida inne. Tidak enak. Vilken så blir det? Allihopa. Vi har alla provat den röda. Begitu banyak yang mau pedas asam. Men det står en Tapi jävla- teksturan suka mie rasnya dengan sama mie Indonesia. Mie Indonesia lebih baik. Just nu så är det min nummer 1 i alla fall. Oke. Yang kedua curry. Samyang curry. Curry. Och sen så... Curry. Men färger ju likadan som den första. Nästan. Åh. Känner du den? Den kommer nu. Ja. Sätt den. Ansiktet pada keringat. Ja. Det kände i min näsa. Kan jag göra på papper tack? Ternyata pedas buat orang Swedia itu pedas cuy. Pedas banget. Pedas buat saya juga. Finns det något Pedas banget, inte banget. Det är lite varmt. Inte. Vad är vangen? Mycket. Pedas jättestark. Ja, nej. Nej. Jättestarkt, det är bra. Jag måste lukta upp. Det luktar. Första impression. Saya nyiumnya kayak bau kuri itu kayak bau ketek. Kayaknya kita ada kuri, lukta kuri sampai lukta armsvett tycker jag. Nej, jag tycker inte. Jag tycker det luktar curry. Okej. Det smakar bättre. Den luktar mycket bättre. Inte så starkt som första. Nej, det är inte starkt. Alltså men jag förstod inte vad lite svagt förut. Feminist. No, det var ju lite smak i den. Detta är min nya nummer 1. Ja, den var Så den är bättre än den där då? Ja, precis. Det var ju intressant. Jag har inte ätit någon curry förut. Jo. Indomie kuri du har så. Ja, det har jag. Fast det var ju inte, doften är inte samma. Nej. Det var gott. Ja, den var god. Fortfarande lite drag i den, men inte... Ja, det är en hetta men Alltså mamma, är det en katt? med smak. Kami suka rasanya kuri. Ya, suka. Rina suka. Better than first. Still it's strong. Or maybe it's still strong from the first one. Roger suka. Eller mitt mellan. It är medium. Yeah. Medium. Nice curry taste. Yeah. Oke. Yang ketiga adalah jajangmyeon yang hijau ya. Jag tror att det här ni ska gilla det, men det är lite... Vanligt. Den är som vanligt. Enak det? Enak juga. Dan tenang aja, ini semua mie Korea yang kita makan ini ada logo halalnya, jadi kalian aman buat makan. So, Luktar kecap. soya sauce, dilukis soya sauce. Mikir. Så precis.
Men jag har smakat det här förut och jag gillar det. Yeay. Papa pakai Kayak rasanya buka. goreng gitu loh kak. Det är starkt. Vet du vad jag sa mamma? Jag sa såhär, pakai buka. Vitpeppar hetta. Är det? Det är godare. Ja. De som gillar sojasås gillar det här. Bonnie, how do you think? Vad står jag? Mamma, Good? Good? är den mäktiga? Apa ya? Ja, apa? Lebih enak dari yang satu sama yang dua. Mycket bättre än första och andra. Nej, jag skulle sätta fortfarande nummer 2 bättre. Nummer 2 är bättre. Men den ligger väldigt nära. Okej. Roger? How do you think about? Pappa, tycker du om det där? Better taste than the curry. But a little bit too hot. Okej. Så, So the curry is number 1. curry, still number 1. Jag tror på den här kyckling och ost. Hur fel kan det bli? Det är så starka kring. Kolla. Ja, men jag håller med om att det är hetta. Vill du ha mjölk? Kolla. Jag tror att jag klarar mig. Det är bra. Jag kämpar. Du är chili-kille. Ja. Så, den sista samyang terakhir. Samyang yang terakhir. Baunya cheese banget tau. Det där är Okej, inte du var samma starkt. Jag hoppas inte det. Och det tror jag inte heller. Oj. Nej. Nej. Inte på satukan. Inte så stark. Är det? Det kommer. Kommer. Det kommer. Inte på mig. Det stack också där borta. Ja, Alltså, vad? det kan. Ska ni veta vilken var godast? Tycker ni? Jag tror du nuddar Oj, det. ja, det kommer efter nu. Det är starkt. Ja. Mm. Den här tycker du är godast, Stefan. Iya, udah siap belakangan ya? Siap belakangan cuy yang cheese. Nej, jag gillar inte. Wow. Det var starkt. Iya, udah siap. Det kommer! Ah, Drick lite. jag vill ha vatten. Vänta, det ser ut. Ska jag få mer vatten? Ja, alla är stark. Ge iväg. Fast den här var inte pedasnya. Den här är ju som är mindre än de andra. Ja. Curry är mindre stark. Ja. Denna tyckte jag var godast. Roger bilang ini yang paling enak, yang curry. Vilken tyckte du var godast? Linus, Vilken tyckte du var godast? Number 4 is this one. The number 1. 1, 2, 3, 4. This is number 4. Number 3 is, I think, this one. cheese. And then among the 2 winners we have the curry. Curry. Oj. Linus sa Bang Roger curry godaste. Paling enak. Tia, vilken tyckte du var godast? Tiga dong. Kavia. Yang paling enak yang hijau. Jajangmyeon. Yang paling gak enak. Dan sama inte godas. Nummer 1. Berat. Asam pedas. Det är inte som inte god. Nej. Men för mig, den godaste är
Jajangmyeon. Men jag kommer inte köpa, nggak bakalan beli ini, nggak bakalan beli ini. Nih, Ani bilang dia nggak mau beli. Ya tadi yang terakhir kok Ani bilang dia nggak bakalan beli yang ini sama yang ini, kimchi dan keju, tapi dia ini sama ini. Tuh ini dia suka. Ya pokoknya gitu aja dulu review kita kali ini mie samyang. Mudah-mudahan ngebantu kalian rekomendasi yang menurut kita enak dan gak enak. Ya pokoknya untuk Bang Roger sama Linus mereka paling suka yang kuri. Ya, Sabeni paling suka yang kuri. Dan kalau saya sih sama Kafe sama Ani ya ini bisa lah kita makan ya. Yang hijau suka kan? Tapi paling itu ya. mereka pakai telur. Pakai telur kasih sayuran tuh enak banget. Ya, yaudah ya pokoknya jangan lupa di like, di share, di subscribe channelnya Poika. Terus jangan lupa nyalakan loncengnya di situ. Dadah, cipok-cipok. Cipok-cipok.